Tremendo. Redan. Hur lång tid tar det innan man börjar bråka? Hej då såna! Bye bye! Det är den när man ser, det där jävla blåa jävla 80-tals. Där ser du ut i bilen, på lappen. Shift me to the bow! Oj! Det var lite ankor. Have ankor. Ja, man ser inte mycket, men vi låter bra. Lägg om mina balls! Vad heter det? Lampan. How could I let you alone? Turbosugningsbrud. Koppling bra. Tryck ner. Ja, du... Hörru, det lättaste för dig, det är att du kommer in rätt från början. Ja. Det här kan jag ju tala om, att det här godtar göteborgarna aldrig. Helt rakt. Nej, nu sväng. Ja, det är bra. Kom tillbaka. Kom tillbaka. Perfekt. Kör bara, rakt. Kom till... Perfekt. Ja, nej, jag vet inte om det här är perfekt. Det är så att står jag här, då ligger den här gaffen lite på linjen. Åh, oh, Jesus nej. Christ, vad dyrt det blir. Du är med på den förut, eller? Jag har mycket på vår musikvideo. Stan och strax utanför. Strax utanför, ja. Precis, väldigt. Mm. Så, här, så när du känner till det? Nej, det är illa. Rå från stadion? Nej, illa till oss. Nej, inte jag heller. Fy fan. Klockan är 7:20. Ska vi ge oss tillbaka till Kranstudion? Det är bra på att köra fort. There's something in the way cause I can't breathe. There's something in the way cause I can't see. Every time I try it feels so clear. Göteborg! Där är en spårvagn. En sån här rälsfri. Jag vill också åka kabelbuss. Nej, precis. Jag ska sälja och fängsla. Ja, vad fint. Va? I always have this aching scar. Well done, chief. Always on the limits. My baby blue blanket boy. Herregud, vem ska jag hänga med den här helgen? Gå och slicka på någon. Hör! Jag trodde det var en resa som handlade om musik och utveckling. Hittills har han teknik och bilar. Marcus, vet du vad jag gjort med din deo? Skitbil. Hörru, vad är bärsen? We'll be right back.
backen. Ja, jag med. Varför då? Jag rasslar för mycket. För mig själv sätter jag. Ja, när du spelar på andra grejer menar du? Men jag ska köra Ghost Notes. Jag får inte dem tajta. Det är bara... Låter det bra? Ja, låter skitbra. Det blir grymt. Härligt. Visst var det en jävla natur. Mm. Ska Martin spela gitarr? Martin ska spela gitarr här. I saw you making love with your guitar. Båda topparna. Both the tops on the pops. Signal in direkt. Nu fan vad fett. Nu kan vi dra. Fina grejer. Först ska vi dricka lite sprit. Kan du köra något tungt? Kan du köra något fett? Va? Kör något fett istället. Något fett? Kör något tungt. Så man får höra hur det låter. Kör så här. Sluta mesa. Kör något fett. Herregud. Whenever you a fan. Jag svalde precis. Trained and stripped, afraid you slip away. Ja, han är där bakom just oss. Bakom reflektionen av en högtalare. Every time you make me pay, I found new ways to delay. I don't love it. Där rinner Michel i högtalaren. Hej Martin, hej. Is that the master of sound? The sound master. Där har ni honom. Han som fixar till alla fel vi gör. He was destiny. Shut up. Okay, let's get serious. Let's get to business. Bye bye. Ja, det var kul det. Ja, vad mycket vi fick gjort. Bookie. Vad var det här? Det är gubbo. Fan vad fort.